Hallå allesammans och välkomna till Tess Fredags special. Nu har hänt så mycket sedan förra gången. Jag har tagit studenten och allt vad det kan innebära. Nu är ju skolan slut och det, ja, det känns så klart. När han har känt klassen nu i 3 år så går alla åt olika håll. Men ja, och Värnamo blir det ju i augusti sen. Så det ser jag fram emot redan nu. Min kusin har varit här nu över min student. Så vi har spelat en hel del data. Och nu så ska vi köra Mario Kart om en liten stund. Så vi har varit iväg lite. Och ikväll så ska vi åka och titta lite på Media Mark, tror jag. Och jag har ju sparat lite för en kamera. Så vi får se vad det finns för bra digital systemkameror där. Och så är det helg och då är det bara att ta det lugnt och jag ska städa lite i rummet för det är så stökigt nu med alla nya grejer som jag har fått här. Och det har ju varit jätteskönt väder under själva studenten och jag tror det var katedral som fick de första dropparna, men annars så har studenten hela veckan varit jättelyckad, så det har jag varit jätteglad för och vi har ju också tagit studenten. Det har vi båda lagt ut bilder på. Så vi har. Vad för annat som är med vet jag inte. Ni kan få en liten kluring senare i kväll. Men bara ni får det så bra nu resten av helgen. Och jag får det så bra så är jag jättenöjd. Och det är ju en jättelång helg nu kan man säga. Vi har ju faktiskt sommarlov. Och idag startar sommarlovet för några vet jag också. Som gick ut väldigt sent. Så ett jätteskönt sommarlov på oss allihopa. Och vi finns ju såklart med er hela sommarlovet. Hej på er!